Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Ja, jag tycker vi får en bra start i matchen. Vi kommer ut med bra fart, vi sätter press, vi får längre anfall, skapar en hel del och Jante spelar bra till första powerplayet och vi gör tvärtom och sänker tempo och går ner oss helt enkelt. Jag tycker det växer Örebro genom att klara boxen ganska lätt och vi tappar fart. Vi får chansen en gång till i powerplay med samma visa där. Det är nästan vinnande mer för Örebro än för oss själva. Men första perioden som helhet tycker jag är vår bästa idag. Andra perioden är ju riktigt dålig. Vi tappar fart. Vi ser vi drar på oss 3 utvisningar istället för vi står och tittar på annat. Vi bjuder på 2 mål. Eller egentligen alla 3 mål är sämre insatser från vår sida som gör att Örebro kan göra mål. Och andra tredje period är vi inte alls på den nivån vi önskar vara. Vi förlorar alldeles för mycket i den här kampen. Som är grunden till alltihopa. Vi åker för lite skridskor och gör 2 dåliga perioder. Så jag tycker Örebro vinner fullt rättvist. Det är mycket starkare än vad vi gör idag. Ja, det var en av våra bättre hemmamatcher på länge måste jag säga. Vi spelar solid hela matchen. Alla är med och tävlar idag och gör det där grundjobbet som vi verkligen behöver för att vinna. Täcka skott, gå in i närkampen. Alla 4 kedjor gör det. Inte bara mina grinders som gör det. Idag gick även våra skickligare spelare in och tog kamperna. Och det är ju... I grund och botten måste vinna hockeymatcher. Att alla måste tävla på en hög nivå. Och det gjorde vi idag. Det var en riktigt bra match. Penalty kill var bra. Powerplay. Vi får mycket momentum för mycket tidigare zon. Vi fick inte in dem med några fina chanser. Men det är kul att se Van Dels kedja med Zachary Mannin som gör hattrick idag. När vi spelar dem mot en av deras toppkedjor. De klarar att vinna den matchen. Matchen gjorde de riktigt bra. Och vilken räddning jag gjorde. Ero där sista och höll nollan. Det var en riktigt fin push från ena sidan till den andra. Så att jag är jätteglad för vinsten självklart när vi har förlorat på det här. Men jag är också glad hur vi kommer ut idag och tävlar från nedsläpp direkt och kör. Och det ska vi fortsätta med så vi kan vinna mer hockeymatcher. Tack!